Sagan om Rödluvan och Bert-Åke Varg. Det var en gång en skog som var full av träd. I skogen brukade trippa omkring en söt liten flicka som alla tyckte om. Hon var god och rar. Den älskade... Nej! Ja. En helt annan dag i skogen fann den lilla rödluvan på väg till mormor. Med en kylväska full av sockerkaka och extra söt hallonsaft. Men då plötsligt tog den vackra musiken slut. Och rödluvan kände att någon fluktade på henne. Det var Bert-Åke Varg. Det var en pojke som nyligen flyttat till de nybyggda radhusen inte långt därifrån. Innerst inne var Bert-Åke en fin pojke. Aj! Men ytterst ute var han dum i huvudet. Aj. Men Bert-Åke var inte bara knäpp i skallen. Han var en godisgris också. Och när chokladbiten tagit slut fick han syn på rödluvans inbjudande kylväska. Bert-Åke älgade fram och tog till all sin list. Jag såg vem det var! Han sprang däråt! Vad har du där i? Sockerkaka och extra söt hallonsaft till min gamla sjuka blinda mormor. Bert-Åke använde små partiklar av sin hjärna och tänkte att gamla blinda mormor säkert måste ha ett stort skafferi med godsaker. Var bor hon då? Hon bor i stugan i gläntan där borta. De fina blommorna var här. Jag tror inte hon skulle vilja ha en bukett av dem. Nej, hon är allergisk mot pollen. Men det är tanken som räknas. Det tänkte jag inte på. Stå du och tänk på det här en stund. Okej. Okay. Bert-Åke älgade okontrollerat iväg mot mormors skafferi. Och rödluvan stod kvar och tänkte att det är tanken som räknas. Vem är det? Det är bara jag. Det är bara jag. Den lilla flickan med den röda luvan. Jag ska äta upp alla dina godsaker. Jag ska ha med en massa godsaker till dig. Ja, men det låter gott. Kom in du. Och som många andra gamla människor hade också mormor problem med sur mage. Och luften inne i stugan var det värsta Bert-Åke hade känt. Jag tror att mormor är lite dålig i magen. Vi ska inte kunna vädra, för annars drar jag hem. Jo, men visst, lille vän. Det är klart att jag kan. Mormor rapade fram till fönstret. Men se, det skulle hon inte gjort. Som tur var hade mormor ställt sin soptunna precis utanför fönstret. Inne i stugan blev hon full fart på godisgrisen Bert-Åke Varg. Han sprang fram till skafferiet och försökte rota fram allt socker han kunde komma över. Bland annat ett helt paket socker. Nej, inte socker. Socker. Jaha. Okej. Okay. Men då plötsligt. Du måste vara rödluvan! Bert-Åke rörde sig stelt mot sängen och tog fram det fejkade mormorkittet. Sen klädde han ut sig till mormor så fort han kunde. När förklädnaden var total
var det bara dockan i bingen, det vill säga sova. Tja mormor! Oops. Oj! Men mormor, vilka fula öron du har. De är inte alls fula. Men mormor, vilka röda ögon du har. Jag var på fest igår. Ja. Men vilka stora tänder du har. Ja, och med de tänderna kan jag äta upp det du har i din kylväska. Fejkmormor kastar sig över kylväskan och rödluvan blir besviken. Nej mormor, nu blir jag besviken. Vi brukar ju alltid äta snack tillsammans. Vad ska jag få då? Jag tror det finns något i kylväskan. Längst ner. Längst ner? Mm, längst ner. Den godtrogne och lätt korkade rödluvan tittar längst ner i kylväskan. Nej mormor, kylväskan är helt tom. Då får vi väl fylla den med någonting då. Nej, rödluvan var instängd. Jag får erkänna själv att det blev ett rätt kyligt trick. Ungefär samtidigt som Bert-Åke levde rövare kom en fågelskådare struttande. Han hade en kikare som fungerade förvånansvärt bra för att bara vara två ihopsatta tomma toarullar. Fågelskådaren hörde ett ljud som påminner om den sällsynta fågeln rapnäbben. Och ljudet kom från mormors stuga. Fågelskådaren följde den vackra fågelsången till stugan. Hur likt det än var kom inte ljudet från en rapnäbb. Mormor! Jag är inte din mormor. Nej, nej, det vet jag väl. Men du kallas ju bara för mormor i den här sagan, inte sant? Men det är ju bara för att jag är så snäll och otant. Alltså, det där är ju helt otroligt, mormor. Det där lätet måste jag få låna. Vad är det fågelskådare nu i kikaren? Tack ska ni ha. Du får låna vad du vill, bara du hjälper mig. Mitt skafferi är i fara. Ja, där inne är en glupsk unge som håller på att trakassera min dotterdotter. Och han äter upp alla mina godsaker. Och jag som ska ha 11 kaffe imorgon. Ja, alla älvarna ska titta förbi. Det låter som en son. Bert-Åke Varg, som om han är i farten. Ta det lugn, min sköna. Jag är tränad på att hantera krissituationer, förstår du. Följ med här, följ med. Bert-Åke, vi kan ju snacka om det här i alla fall. Åh, pappa! Vad pinsamt! Sticka! Ja, jag ska sticka. Men då ska du veta att jag tar med mig biljetterna till godismässan i Alvesta, förstår du? Godismässan i Alvesta! Får jag? Du ska få dem. Om du tar flickan med dig. Farsan, det här är rödluvan. Rödluvan, det här är farsan. Rödluvan? Farsan, men du kan kalla mig för pappa. Får ju biljetterna nu då? Ja. Hej då! Nu mormor, nu förstår du. Nu är det dags för dig att hjälpa mig, förstår du.
Ja, ja, precis. Så. Mormor. Mormor. Rödluvan och Bert och Guvarje for till godismässan i Alvesta. Och mormor hjälpte fågelskådaren att locka med den sällsynta fågeln rapnäbben. Så slutade även den här sagan lyckligt. Se, det var en lycklig saga.